Vänster 5 över krön, halv lång, 30 kort, vänster 5 minus, 20 krön, höger 2 nyper, 50 krön, höger 2, se upp, nyper över krön, trångt för hus. Vänster 3 minus, halv lång, nyper, höger 4 över krön, ner i höger 1. Ner här i höger 1, håll in, 20, kort, höger 4, ner 30 och vänster 2, håll in över krön, 30, höger 3 plus, 80, kort, vänster 6 över krön, kort, höger 4 minus, vänster 4 över krön, halv lång, nyper 2 minus, håll in, 30, vänster 4 och höger 3 minus över krön. Höger 3 minus över krön. Se upp, håll in. 80. Och höger 2 i vägskär. Se upp, nyper trångt över krön. Höger 2 i vägskär här. Nyper trångt över krön. 120. Vänster 6 över krön. 20. Krön 40. Feldoserat kort. Höger 2 minus över krön där nere. Sten inner. 100. Krön omgående kort, vänster på minus i lucka. Vänster på minus i lucka. 160. Kort höger 4 minus. 200. Krön ner 80. Vänster på plus över krön lång. Vänster 4. 50. Kort höger 4, 50. Litet krön. Kort höger 3 minus över krön. 20. Vänster 2. Halv lång. Nyper trångt. Vänster 2 här. Lång. Nyper trångt. 80. Höger 3 minus nyper. Och vänster 2 plus halv lång. Vänster 2 plus är halv lång. Höger 4 minus öppnar. 60. Kort höger 4 minus. 30, höger 6, kort vänster 4 och höger 2 minus. Kort vänster 4 här till höger 2 minus längst ner här. Vänster 5, extra lång, 60. Höger 3 minus, nyper, så upp och in, krön 180. Kort vänster 2 minus, sten inne längst där nere. Kort vänster 2 minus. Sten inne, 60. Kort vänster 4 minus i vägskär. Sten inne. Krön ner i vänster 2 minus, nyper. Vänster 2 minus här, nyper. 30. Höger 2 plus, halv lång. 30. Höger 6. Vänster 6 över krön. Håll in. Ner och upp, 180. Där uppe har du krön, varning. 80. Krön kort höger 2 i lucka. 80 här, där fram har du krön, kort höger 2 i lucka, 50, höger 6, 80, vänster 2 minus över krön, extra, höger 4 nyper, kort vänster 5 över krön, sten inner, 60, krön 60, och kort höger 2 över krön i vägskär, nyper minus smalt, höger 2 här, och så nyper han, 100, litet krön, vänster 5, lång, nyper, 60, höger 4 minus över krön, ut på 200. Ta dit. Där framme har du varning, lucka, vänster 6 över krön, i vägskär, kort höger 2 där framme över trädet, kort höger 2 här, ner 80, vänster 3 minus, öppnar över krön, 60, krön 30, ben inner, feldoserat vänster 3 minus över krön, halv lång, upp 30, kort höger 4 minus över krön, 60, vänster 5 minus, litet krön 50, höger 6, 60, krön, höger 2 extra lång över krön, öppnar över krön, den här som är 300 lång, höger 2, han svänger så här i 300 meter. Radio på, 100,
Han fortsätter, ligg på. Höger 5 minus, 200. Kort vänster 5 minus över krön. Och krön ner i vänster 5 minus, öppnar extra lång där nere. Vänster 5 minus öppnar extra lång. Den här är också 300 meter lång. Svänger så här i 300 meter. Sen är du ut på 250. Lägg på, lägg på. Nyper lite här. Och så 250 här. Där uppe har du höger 4 plus. 30. Krön vänster 6 över krön. 80. Litet krön 20 där framme. Se upp höger 3 i lucka. Höger 3 över bandet där. 50. Höger 6 lång, nyper 5 över krön, 100, höger 3 här, upp 60, kort höger 4 över krön i vägskär, så upp nyper minus, krön, höger 6 och 150, se upp litet krön där uppe, omgående kort hårnål vänster där uppe över bandet. 50. Höger 2 halv lång. Det går bra. Höger 2 här halv lång. Upp till sig upp kort vänster 1 över krön nyper. Kort vänster 1 här som nyper. Höger 5 50. Krön 100. Höger 1 i vägskär. 30. Höger 1 i vägskär här. Vänster 6 lång, 50. Krön 30. Kort höger 4 plus 30. Vänster 6. Kort höger 3 minus öppnar. Kort höger 3 här öppnar. Upp till krön. Håll höger, kort vänster 3 minus över krön. 30. Lucka liten krön. Vänster 3 minus här. 50. Krön 30. Vänster 4 plus kommer här, vänster 4 plus, 50, höger 4, 5, stort sprätt, kort höger 3, vänster 5, krön, kort höger 2 minus, kort vänster 3 över sprätt, höger 4 över krön, 30, krön, omgående vänster 3 över krön här, vänster 3 över krön, höger 4 minus över gupp, nyper, kort, vänster 4 över gupp, höger 4, lång, nyper 3, upp till krön. Och vänster 2 över krön, ner, nyper. Vänster 2 här, ner, nyper. Och nyper kort hårnål. Och sen är det kort hårnål höger här. Hårnål höger. 30. Krön, kort vänster 4 minus över krön. Nyper kort hårnål. Nyper hårnål här. Går bra, går bra. 30. Hårnål höger, nyper. Omgående kort hårnål vänster, dubbelnyper. Hårnål vänster här, dubbelnyper. Och sen är det tvär hårnål höger. Tvär hårnål höger. Ner. 50. Vänster 5, nyper hårnål. Nyper hårnål. Och så är det 80 och stort lyft. 60. Och hårnål höger, nyper. Hårnål höger här, nyper halvlång. 30. Vänster 5 över krön. Nyper hårnål. Den här nyper hårnål. Och dubbelnyper sen. Ja, gå på.